Ja, hej och välkomna igen då ska ni vara. Med risk då för att det kommer vara en del störande bakgrundsljud då. Idag så, när vi tar den här, när vi gör den här tagningen så befinner vi oss i Norrköping. På Norrköpings myntklubbs myntmässa. Och så det kan vara lite bakgrundsljud som stör där. Men jag sitter här med Dan Karlberg, vd för myntauktioner i Sverige, alltså MISAB. Och vi har lite grann som vi tänker berätta om då. Det är mest Dan som kommer att få berätta. Okay. Ja. Och då är det så här att, vad är det vi ska berätta om? Jo, Dan kan få börja berätta om Sveriges mynt som det är boksläpp på här ganska snart nu. Och då släpper jag in Dan här, du får berätta vad det är som händer. Mm. Inom en till två veckor nu så är nya Sveriges mynt redo för distribution. Jag känner igen det där från det gamla Sveriges mynt, det är liksom samma layout som vi har. Så ja. Och den är för leverans under nästa vecka och sen ska vi skicka ut den till de som har förbeställt den. Och den har ju varit efterlängtad tycker vi har jobbat länge med den och nu känner vi oss och nöjda och glada faktiskt blev vi skicka ut. Vi kommer ha ett ordinarie pris på den är 750 för de som inte beställt innan. Sen kommer vi ha en liten rabatt för de som kommer på mässorna i Lund 24 september. Ja. I Stockholm nu med Smartica, inte minst, som är ett sammanhang mellan myntauktioner och mynthandlarföreningen. Just det. Som vi hoppas att många kommer till. Den 2 oktober, så det är ett ypperligt bra tillfälle att besöka Stockholm den här helgen. Dels har vi då MISAB auktion den 1 oktober och samma arrangemang då den 2 oktober och samtidigt har då Dan Karlberg, Bengt Hemmingsson och Magnus Wik släpp på sin efterlängtad bok och Sveriges mynt. Och för er som kommer till mässan så får ni då 100 kronor rabatt. 100 kronor rabatt och det är vad biljettpriset kostar då att komma in. Så ni kan man säga att ni har gratis entré i någon bemärkelse då om ni utnyttjar det här fina tillfället då. Mm. Och även mässan i Köpenhamn den 30 oktober kör vi samma. Precis. Exakt. 100 kronor. Ja. Mm. Så det är tre mässor här nu. Lund 24, Stockholm den 2 oktober och Köpenhamn den 30 oktober. Ja. Och sen har vi då en spännande helg här nu 1 oktober. Mycket. Mm. En fin auktion igen från MISAB. Auktionskatalogen kommer att komma ut. Om en vecka lite direkt sådär. Så att den är en. Man ska hinna ha helst 3 veckor på sig och kika innan det är dags. Ja. Precis. Och då kommer vi också göra så här att efter det här snacket då som jag och Dan har här så kommer vi rulla ut lite highlights från kommande auktion. Där vi kommer att visa ett 10-15-tal trevliga objekt. Inte nödvändigtvis de dyraste objekten men alltså ett trevligt urval av svenska mynt, medaljer, lite antika mynt som har all en spännande historisk bakgrund. Mm. Och de kommer vi att lägga in en separat text till där jag då kommer att berätta om varje objekt. Då. Så, trevligt, ja. Mm. Och vi hoppas också att det här ska inspirera er som samlar på mynt. Jag tycker att det här är spännande att få en liten förvisning på det här viset. Ja. Så får vi se vad ni tycker om det och hur det här utvecklas. Någonting mer på agendan? Nej, vi fick med det mesta där som sagt. Och det vi tillsammans här, MISAB och Mynthandlarföreningen ser fram emot, det är ju mässan närmast som var konsthelgen som är precis. Spännande. Och det här är ju då hela idén med det här samarrangemanget är att utnyttja en gemensam aktivitet. Vi har alltså 2 stora aktiviteter den här helgen, MISABs auktion, den första på lördagen och på söndagen så har vi den stora myntmässan då. Och är det inte så att vi har betydligt fler utställningar än vi hade sist, större utställningsytor? Ja, exakt, det stämmer. Det har utvecklats till det bättre kan vi säga. Ja. Det var ju redan succé första året vi hade den här förra året då och alla utställare tackade ja till att ställa ut nästa år vilket alltid är ett gott betyg. I tillägg till det så har vi fått ett antal utländska utställare
Vi har också fått, för er som vill fördjupa och förkovra och få lite mer kött på benen, så har vi också professor Jens Christian Mosgaard där från den Mesmatiska forskningsgruppen som kommer att berätta om sin kursverksamhet då. Och det är någonting jag rekommenderar. Kom och känn på det här. Jag hade även hoppats på att få med professorn i antikhistoria från Uppsala universitet, men han tackade tyvärr nej. Han har specialiserat sig på Siciliens mynt. Och vi kommer också ha ett litet informellt föredrag. Det är inte spikat ännu, men jag kommer återkomma det. Så det kommer att vara en del liksom kringaktiviteter, så det blir lite mer kött på benen för myntsamlarna då. Precis. Ja, vad har vi mer? Jag tycker det var en bra sammanfattning. Och vi hoppas på väldigt mycket folk. Exakt. Kring allt det här. Som vanligt. Bra tillfälle att komma till Stockholm, delta på en publik aktion och även delta på mässan då och stoppa fingrarna, som jag brukar säga, i den här numismatiska myllan och klämma och knåda den numismatiska bollen då. Och då avslutar vi det här, och sen kommer då de här highlightsen kommer att rulla ut här alldeles strax efter att vi har pratat klart då. Ja. Eller mest jag då. Dan, han är lite tyst idag. Han är lite tyst här bakom. Nej, men Det var en sen kväll igår kanske. Nej då. Ja. Koncentrera dig för boksläppet här. Det kan vi också lägga till förresten. Den 20 september så har vi releaset av boken på Uppsala universitet, och vem som helst är välkommen till det. Just det, det är bra. Och då kommer ni också sälja boken där. Finns det också. Mm. Okej, okay. Och vad innebär den här releasen då? Blir det... Ja, det är ju lite högtidlighet och lite tilltugg, och så berättar jag, Bengt och Magnus om projektet och vad som har hänt och det vi har tänkt och hur det har vuxit fram och sådär. Det tycker jag var en väldigt bra avslutande kommentar. Att så fick jag ju sagt lite också. Ja, exakt. Ja. Uppsala universitet. 20. Och vet du vilken tid det är då? 15. Klockan 15. Så det är för oss som är pensionärer och egenföretagare och studenter då. Perfekt. Ja, det är jättebra. Okej, okay. Jag kommer lägga in lite länkar och texter om de här sakerna också då, va? Men då tackar vi för oss då. Ja, tackar. Jättebra, tack ska ni ha. Hej, hej.
Jag hoppas att du tycker den här videon varit något intressant. Och om du tycker det kan du hjälpa andra med ett historiskt och eller numismatiskt intresse att också titta på den här videon. Och enklast och effektivast gör du det genom att gilla, dela, kommentera och prenumerera. Observera dock att det är helt gratis att prenumerera och att du heller inte förbinder dig för något. Och du kommer heller inte att få några oönskade mejl eller erbjudanden från mig. Och du kan när som helst avsluta din prenumeration. Så genom att prenumerera, gilla eller dela så hjälper du sålunda YouTubes och Googles algoritmer att ranka upp den här videon och gör det därmed lättare för andra med liknande intresse att se den här videon. Se också till att trycka på aviseringsklockan för att få ett meddelande när jag publicerar en ny video på YouTube. Och avslutningsvis, stort tack för att du tittade!